den här gången är det ingen som är rasist. Heil Hitler. Åh, Heil Hitler. Ja, men i namnen, vad fan vad ni säger i spelet? Ja, just det. Nej, jag tänkte då. Nej! Jag snodde min kill. Please, don't mind me, I'm just passing by. jag bara står där i bakgrunden. Jävla snabb fan alltså. Äntligen. Och ägg. Semla. Ägg. Sko. Varför funkar inte på chocken som går? Den är för fet, förstår du väl? Ja. Sorry. Bey. Åh, Bey. Åh, hjärta Bey. Åh, hjärta Bey. Nej! Oj, jävla vad snyggt! Det är fan så snyggt! Nej, nej. Ja, vi gör det. Kom igen nu tar vi den här jävla hösäcken alltså. Nej, inte mig! Ta han! Ta han! Ja. Hjärta Bey. Så min fält. Kom igen då, Hjärta Bey. Sådär ja, bra. Han är den andra jävla stalkern då. Sitter han där uppe och njuter. En vän. Har lite fan med oss andra. Han måste som en bög. Jävla homo. Det hette då gott. Hette då god. Då god. Asså jag. Nej! Helvete! Åh, jag fick killet. Hej då! Vem fan gör inte det? Vi går fortare. Det är inte bara att ta själv. Sitt i hjärtat, Bey. Hej då! Hej! Men det är ju kul att man är med och sådär. Hjärta Bey. Ja. Vem pratar vi om? Jag vet inte. Äntligen. Hej då. Vem fan föll? Hjärta Bey. Jag råkar klicka på fel knapp. Och den där feta karn. Är det jag eller jag som är? Hjärta Bey? Ja! Och så sitter du nu någonstans då? Ja. Jävla hovudgubbe. Man kommer stå där i hela matchen. Tror du inte det? Hur länge sen? Okej. Okay. Ja, men så... Så ska du... Jaha. Var ska du gå? Oh, Hjärta Bey. Hej. Vad ser du? Kom ner därifrån, jävla skypen. Vad i helvete? Oh no! Vad fan är du då? Jaha, är du osynlig nu igen? Och där springer... Han springer som en jävla påse god. Lördagsgodis. Jävla färggrann och fint. Kom och smaka fantomenklubben. Åh, oh, den här ja, men, ja. Oh, kom. Hopp, Niger. Trycka på fel knapp. Hej. Vad ska jag? Bey? Ja, men vad fan är du här igen? Igen? Vad spring då! Nej! Vad gör du? Jävla idiot står du. Vad står där ett tag? Ja, det är bra. De är går med fyrsteg snabbt som fan. Wow. Vad fan? Är allt attacker i kick, eller? Ja, tror jag det.
Alltså, vad gör de där uppe? Han har minor. Han står snäll mot mig. Typ 20 minor över hela barn. Nej! Hej då! Men hoppa inte... Oh. Ja. Sorry. Skriker en halvtimme. Där så. Åh, what the fuck? Quake? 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 Oh, quake? Quake maybe, oj. Var det någon som sa quake? Kebab? Du köper kebab? Ett slag! Ah! Ett slag! Och på mig med jag hade fått liv, vad bra! Ja, jag vet inte fan hur det där gjort. Nej, jag vet inte fan, jag har också laddat ner en trainer. Jag har ingen trainer. Oj! Ja, men det är ju verkligen stråkigt att man dör. Hallå? Abe? Kom så. Alltså han står ju kvar på samma ställe fortfarande. Aldrig. Ja, ja visst. Evigt. Man hoppar, det går ju jävla bra. Jag såg det. Så han puttade i ryggen. Ja, men kan ni sluta? Sorry. Utgård! Kom då! Oj. Ja, vänta, hur fan klättrar du upp ifrån nej, det där? Nej men, titta! Ja, nej men! Ja. Jag trodde man att man var bra en stund. Så. Ja, försvann. Hej då! En nyckning! Jävla spyr. 27, han verkar vara bättre bestämd på att jaga mig han. Betlehem, sa du det? Ja, men, ja. Hur länge till? Ja, hoppa så hoppar jag sen. Kan du hoppa frekvent, din jävla hora? Ja, skjut. Jag ska blocka mina sniperskott. Men... Vi sniprar det. Det var väl ovanligt. Kanske man ska stå still här en stund och kolla hur länge man hållit dig. Hur länge? Ja, det var ju bara 3 sekunder. Hej så här uppe. Åh, jag kommer att hjälpa dig. Jag håller vid livet. Hjärta mig. Vad i... Ja. Sticker. Ja. Välkommen. Oj. Rullar. Ja, men vilken jävla gullig gubbe. Ja! Har du ätit dåligt? Men dö då! Nej. Ja, nu. Oj, är det yoghurt? Jag dricker på mig. McFlurry. Vad oh. fan var det? Det var en pär... Milkshake, bra. När du säger så därför får du framstå som att jag är konstig. Yes! Fan, vad blev det snart? Du... Noll! Ja... Varsågod. Grattis på studenten. Grattis på studenten. Men kan man träffa ett jävla slag eller? Går det bra? Kan du... Snälla! Vad håller du på med? Hallå, jag håller på att fylla upp med det. Oh, nej! Fuck!
Ja, det... Jaha! Vad fan var det? Alltså, va? Hej då! Jag diggar. Men vad fan tar du vägen? Jag diggar med en jävla idiot. Jag bara lägger... Sluta justera! Där kommer han! Hej! Kom ska... Kom ja! Kom, vem fan är det som ska komma egentligen? Jag ska bara... Och så är han borta! Han är på andra sidan redan! Ja, det är bra! Du är bara avsjuk. Jävla gris alltså. Men sluta! Kan du sluta? Springa kapp med hela tiden! Försvinn upp då, för fan! Åh, jag kommer med dig! Grattis på sin dejt! Åh gud, båda kararna! Hjälpa mig! Kan du hjälpa mig eller? Nej! Ja, jag ramlade! Nej! Kom igen! Jag räddar dig! Man låter ju inte som man ska göra. Vad fan, din jävla... Men putta då! Ja. Gick det bra? Ja. Du är omöjlig att döda. Ja. Ja. Nej, inte alls. En av hundra. Nej, men vad fan hände? Var det du igen? Hej! Jag kommer vinna. Ja, kan man få... Nej! Nej! Nej, men spring obemärkt. Gör det, för fan. Ja, ett i liv då. Oj! Nej! Vad hände? Här, titta. Nu har du chans igen. Nej! Grattis på studenten. Va? Visst! Jag eller jag som vann igen. Helvete. Är det jag eller jag? Jag ska bara gå och pissa. Är det jag eller jag? Jag vet inte. Ska vi testa en annan bana? Nej. Ja, ja, det är en ny bana här. Men det här är verkligen två. I'm right tight. Are you ready?